699 på skylten. En solblom! Från Ängelholm, 547, Oliver Tidenborn. Från Älvsjö, 583, Ludo Rudberg. Från Kungsbacka, körandes för I don't wanna be tall for this shit. 570 på skylten, Ken Särge. Från Lerum, 435, Petter Martinsson. Från Kungsbacka, 572, Charlie Abel. Han kommer från Lerum, han har 507 på skylten, Albin Hårdav Sigisson. Sen har vi på tredje plats 572 Charlie Abel från Kungsbacka. Sin fjärde platsen är en fight mellan Penn och 507 med Albin från Lerum. Ska vi kika på i sista kurvan. Där är Udo uppe och tar ledningen. Ska vi se om han kan hålla det på en annan plats. Så är det en knockout-kör in där. Ska vi se. Penn går upp och tar tredje plats. På fjärde plats 699 Enzo Blom.